har då sett kvällens alla idoler uppträda på den här scenen, så därför vänder vi oss till Christian Kraftling och hela idolorkestern. Ge dem en varm applåd. Tack för ikväll, mina damer och herrar där uppe, och kommer tillbaka. Och därmed så har vi då... Nej. Kommer ni inte klar än? Alex, Per Lernström, tänk efter lite nu. Stopp. Jättehärligt att ni har klätt upp er jättefina, men vi har en show att köra här, ser du. Alltså, du har redan haft 2/3 av ett av 90-talets största band i världen på den här tv-showen den här säsongen. Det här var ju förbandet. Nu kommer ju en riktiga show. Nu kan du lämna in. Ja, okej. Okay. Mina damer och herrar, playback! Army of Lovers med Crucified.